Hej! Välkommen! Tackar! Det är ingen längre du får lyssna. Lär dig hålla käften där, kör. Du, den där tonen. Långt än det är. De får man längre än din. Den är lång. Tack för att du röstar på bilarna. Och nu står ju Slavang redo här. Och sure the stars up above. World over cancer is left over love. You gotta wanna be heading for pain. I see a broken heart when